Visste du att Nynäshamn är enda stället i Stockholms län där du ser havshorisonten från fastlandet? Inte nog med det. Här arrangeras fisketurer, dykning, sightseeing och många andra aktiviteter. Njut av kultur, hantverk, historia och underskön natur. Kontakta oss så hjälper vi dig att uppleva trakten på ett sätt du sent glömmer. Nynäshamns turistbyrå. Frihet att utvecklas.